1335 i röd, 1336 i gul. Bestäm det tal som ska stå i den tomma rutan. Tar vi A. Så 3 sjundedelar. Det ska vara så. Och sen vi har rutan där av 28. Som ni ser, 7 blev 28. Så har man förlängt den med 4. Så 7 gånger 4 är 28. Det måste vi göra med täljaren också. Den här måste vara 12. Ska vi titta på B. Så har vi 3 femtedelar. Och har vi 75 där. Och har vi rutan där. Som ni ser, 3 blev det 75. De har förlängt den med 25. Därför 25 gånger 3 är 75. Då måste vi förlänga den också med 25. Så har vi 25 gånger 4 är 100. Så har vi 125.